Hej hej och välkomna till ny video med ganska vara och idag så lirar vi lite NHL 18 säsongsläge med AIK igen och ja, vi ska möta Panten. Vi har vinstsvit på 19 matcher så vi hoppas att vi håller den här. Det är 12 matcher kvar, vi är nästan klara kan vi säga. För att gå upp till SHL så det är nice liksom. Men det ska bli kul, det är bara två avsnitt kvar. Då spelar vi 6 matcher idag, så spelar vi 6 matcher. Sen 1-0 till Panten, vi simulerar andra och då står det 2-2 när vi hoppar in mot Panten hem borta blir det. För det är tvärtom i på NHL är högersidan hemma och på FIFA är vänstersidan hemma. Så är det. Men när vi kommer upp till SHL kommer vi nog höja svårighetsgraden till världsklass. För det känns som att det är bättre lag då och lite sånt. Så vi får se. Vi kan väl börja så i alla fall. Sen om det blir alldeles för svårt så får vi väl sänka det till proffs igen då. Men vi kan testa i alla fall. Men vi fortsätter köra proffssäsongen ut här med AIK i Allsvenskan. Så är det. Vi vinner den där. Norsterbo går själv. Han har gjort ett sånt mål förut. Han drog direkt från start heter det. Och gjorde ett mål. Så det var snyggt mål. Men inte den här gången. Gillar ni den här serien så får ni jättegärna tumme upp. Kan vi nå 5 tummar upp på den här serien så skulle jag bli jäkligt glad. Och det visar att ni tycker om den. Och det vore inte dumt alls. Oj, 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 oj. Precis när jag skulle passa kommer Panten tacklingen. Det är en poke check. Och Lundin tar den. Ja, ah, är det Lundin som står den här matchen? Okej. Inte Mattsson utan Lundin. Spännande. Vi fortsätter med första kedja. Tycker jag. Vi vinner inte teckningen. Och då kommer ett läge som vi pokecheckar bort andra gången då. Få till läge. Kommer ett slagskott? Det gör det inte. Där kommer slagskottet, men den pokecheckar vi. Och då vinner vi den där. Anton Holmer som vinner. Och kommer in framför mål och blir borttryckt. Försöker hitta läget. Vi vinner tillbaks pucken i alla fall. Vi håller i. Sidled till Nilsson. Nilsson skjuter och det är utanför. Vi vinner den där. Jäklar vad det dörrar. Kom igen då. Nu får vi åka. Nu får vi åka. Pokecheck. Nej. Åh, bra Lundin. Gör en riktigt bra räddning. Håller i. Kom igen. Jens Jakobs då. Kommer inåt till planen. Testa skott. Målvakten har inte den där. Kom igen då. Hjälm, hjälm, hjälm. Då kommer Panten fri. Och det är en bra räddning från Lundin. Vi har Fredén där på kanten. Oj, jag råkade backhanda. Det var inte meningen. Jag skulle åka hålla ut. Men det gick inte så bra. Och bra passningsspel av Panten. Då kommer Panten i tilläge. Så vi löser ganska bra. Jag ser att vi har någon där uppe. Marklund. Marklund skjuter. Jensen plockar den ganska enkelt. Brickell pokecheckar förbi. Loss den där menar jag. Inte förbi. Hjälm. Nej. Jo då. Håller i. Brickell. Kom igen då. Skottar och det är en bra räddning. Ja. Det var nära, det var nära. Det är bara att fortsätta kämpa på. Det står 2-2 som sagt, det är 10 minuter kvar. Vi har alltså halva perioden till att göra ett mål på. Den där plockar vi upp. Sidan till Edström, Edström tillbaks till Norin som skjuter. Och där har målvakten koll ändå. Norin igen då. Backen går ner på knä. Åh nej, Norin var utanför. Vi lägger ner den i zon. Mikael missar pokechecken. Jan Hold. Kom igen, Blomberg. Bra pokecheck. Försöker trycka dit han. Det gör vi också. Panterna kvar pucken. Offensiv zon och Lundin med en till bra räddning. Lundin visar att nu har han inte fått stått på ett tag. Då går han in och gör det bra. Ljung skjuter och Jensen tar den där. 2-2. Kom igen nu. Kom igen nu laget. Ljung kan vinna den här teckningen. Ni brukar ju kunna göra mål på de här lägena direkt efter teckning. Offensiv zon. Och då kommer den till. Vart har jag vattenflaskan där då? Kom igen nu då Ljung. Vinner inte den där gången heller. Vi vinner inte den nästa situationen. Pokechecken. Nilsson får jobba hem. Eller han kanske är hemåt egentligen. Bra tackling av Nilsson. Får upp den här till Norsterbo. Norsterbo. Nej, jag råkar släppa åt fel håll.
Bra, det är bra pokecheck. Vi vinner den där upp till Norsterbo. Norsterbo håller i. Släpper den här till Jakobs. Jakobs sidan till Fredén och den studsar framför mål. Det var väldigt nära mål där. Norsterbo skjuter och det är en tillräddning från målvakten. Fredén då. Antorp backhand där. Det var inte heller med en. Oj, oj, oj. Vad det flyger spelare nu. Vi pokecheckar. Antorp vinner den där. Lägger in den där på mål. Antorp tacklar ner han som har pucken där. Antorp kommer runt, skjuter. Jensen får den där på B-skydd och kan plocka den där. Släpper den där, okej. Sista minuten av spel och då kommer Jakobs. Norsterbo skjuter och Jensen plockar. Riktigt bra press av AIK nu. Det har inte varit så mycket panter. De har haft något läge och den har Lundin tagit då, så det ser bra ut. Vinner vi den där? Vi vinner inte den där. Ljung har inte varit någon bra på teckningar då. Fast jag har för mig att vi hade problem med panten förut också mot med teckningen. Holm då förlorar. Jones åker på en riktig bröstvärmare där. Tackling till Holm. Holm. Förlorar den. Och det kommer ett inlägg. Markov, Jones. Bra där Fernholm. Nu då, Anton Holm. Ska han avgöra den här matchen? Anton Holm håller i. Går ut. Anton Holm. Nej! 16 sekunder kvar. Det kommer nog gå till övertid här. Väldigt jämn matchen då. Nu då, Hjelm. Hjelm. Släpper den här till Edström. Edström skjuter över! Och det är så nära mål. Nej, vi kommer gå till övertid den här matchen. Där går slutsignalen på full tid. Men så länge vi håller i vår winstreak så går det bra. Vi har 30 skott. Två mål liksom. Vi måste bli bättre. Sen har deras mål också gjort det jättebra. Han har tagit ett par skott. Så. Ljung, nu får du vinna den här. Alltså, nu är det vinna eller försvinna. Liksom. Nu får du vinna. Nej. Jag kan inte vinna mot panten. Bra där. Håller i. Nej. Jag gjorde bort mig nu. Kallen. Skjuter. Lundin tar. Pucken ligger fri framför mål. Ljung kommer med kontringen här. Ljung skjuter. Åh, de petar in en eget mål. Och vi vinner matchen. Skönt där. Snacka om kanonskott. Målvakten såg knappt pucken. Ja, det. Han såg inte pucken. Det var därför han släppte retur. Och egen spelare åker in och råkar peta in den där. Så det är hur bra som helst. Riktigt skönt. Vi vinner den här matchen. Vår winstreak håller i sig. Vi ska möta Almtuna hemma. Gick inte så bra sist. Så vi simulerar de två första perioderna och hoppar in i den tredje. Och där simulerar vi. Det står 0-0 efter första. Där simulerar vi. Och det står 2-0 till Almtuna. Och Almtuna vann ju faktiskt med 2-1. Borta mot AIK. IRL så. Ja, det kommer. Vi ska nog försöka vända på det här. Vi har ju som sagt bara tredje perioden på oss. Men det ska nog gå ändå tycker jag. Jag hoppas det i alla fall. Vi får väl se. Jag är med här. Kom igen nu då. Ljung. Vinn den här teckningen nu. Du vann inte så många sist gång, men den här gången då. Nej. Anton Holm får tag på den i alla fall. Det blir en pokecheck upp till Nilsson. Nilsson passar åt sidan där ingen är. Bra Norsterbo trycker till. Nilsson får jobba på den där. Nilsson upp till Holm. Anton Holm. Anton Holm kommer skott. Almtuna målvakten tar den där. Varför alla svartgula benskydd? Panten förstår jag, men alltså Almtuna, de har inte ens någonting med svart och gult att göra liksom. De är röd. Och så har de gul text, men de är liksom röd och vita. Ja, det är nära. Oh. Det blir en kontring här för Almtuna. Lundin tar den där också. Lundin har gjort väldigt fina räddningar. Både den här matchen och förra matchen. Vi håller i Skinnars. Kommer runt, lägger den där. Det är inget mål, men det är väldigt nära. Där hade vi Nilsson som tur var. Norsterbo skjuter, styrning framför mål. Styrs bort av backen. Och då kommer det på skridskon där. Vi får åka hem och hämta pucken. Upp till Skinnars. Skinnars håller i. Skinnars håller i. Skinnars håller i. Nej. Nilsson då. Skottar och den glider inte i mål. Det är inte långt ifrån, men det är tyvärr ingen mål och det är 13 minuter kvar bara. Det är bara. Liksom.
Men ändå. Kom igen nu då. Kom igen. Bra pokecheck där. Antorp då, plocka upp den där. Bra. Upp till Hjelm. Hjelm då. Skottar, Fröberg tar den där också. Jag får inte riktigt till skotten idag alltså. Har vi gjort något mål? Nej, eller jo, men ändå inte liksom. Fast nu måste vi ju mål. Eller ja, han kan ju två självmål, men ja, det vore ju bra om inte det var två självmål, utan att jag får göra målen. Bra där, bra pokecheck. Fredén jobbar på den där, för det missar tacklingen. Där trycks det. Fernon får jobba på den där, då kommer Antuna spelaren förbi. Och Lundin plockar den där också. Det är tur det. Lundin har gjort det väldigt bra. Tredje kedjan med Brickell, Edström och Marcatoni. Inne. Den brukar ju kunna göra ett mål faktiskt. Åh oh shit, Lundin släpper den till Hjelm. Hjelm upp till Marcatoni. Marcatoni upp till Edström. Edström håller i. Edström skjuter och det är inte långt ifrån krysset. Åh oh shit. Edström till Axbom som skjuter. Oj, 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 vilket skott från Axbom. Målvakten lyckas ta det där till slut. Men väldigt bra skott där. Bra press. Förstår inte varför vi inte får in pucken bara. Oskar Fröberg har gjort en bra match. Jag ger han det faktiskt. Jag ger han det. Lägger teckningen där och så vinner vi den här gången då. Så ja, Brickell kommer runt. Brickell kommer runt, håller i för länge. Norin ner i hörnet där till Edström. Nej, var, vem är det där? Skulle det vara till Brickell som inte var beredd? Brickell tacklar ner någon. Han ser skadad ut. Jag vet inte. Vi lyckas hålla pucken även fast den går ut till zon. Axbom. Robin Axbom tror jag han heter. Och vi ser, försöker se krysset där, men det är inte så lätt för det var mycket trafik framför mål. Jag tror Antuna är väldigt defensiva nu. Men då kommer de med ett läge här och det är passning och det är en bra räddning av Lundin den här gången också. Brickell plockar upp pucken. Sandberg då. Sandberg kommer in. Vad ska Sandberg hitta på? Till Brickell. Brickell håller i. Brickell skjuter och det är inte långt ifrån mål. Christian Sandberg. Passar den där till Axbom. Axbom skjuter. Målvakten har inte riktigt koll på den där. Marklund får den där. Till Axbom igen. Axbom håller i. Axbom skjuter precis över krysset. Marklund försöker få ta tillbaka den här pucken. Går inte. Sandberg pokecheckar. Missar pokechecken. Då kommer Antuna. Norin går bort sig lite i backpositionen. Antuna gör inte mål. Och så lockar de får tag på den igen. Och Brickell passar bort pucken och det är inte mål den här gången heller. Ta bort pucken nu. Det är en för 50. Vår vinstvits är ute och avslutas här. Axbom då. Upp till Marklund. Marklund håller i. Trycker upp den där mot krysset. Tyvärr tar Fröberg den. Vår winstreak ser ut att avslutas. Fröberg har varit bra. 29 räddningar då. Bra där, vi vinner den där pucken i alla fall. Nilsson passar bort pucken, nej. Vi har inte tid att passa bort pucken. Tryck till han då, Norsterbo. Flood. Eller flod. Där ja, upp till Skinnars. Skinnars är mot en. Skinnars skjuter på någons ben. Eller backens ben, det är inte någons ben, det är backens ben. Så är det. Och jag börjar bli stressad nu, jag vill inte avsluta streaken här. Skinnars vinner den där. Kan han plocka upp den en gång till? Nej. Bra, nej. Vi tacklar ner honom. Nu börjar AIK-spelaren bli lite upprörda. 22 sekunder kvar. Kan vi få in två mål på 22 sekunder? Det ser tufft ut. Men vi har inget annat val än att försöka. Tänker inte plocka målvakten heller faktiskt. Då finns det risk för 3-0. Så där hade de gjort mål ju. Så... bra pokecheck nu då. Nej, så råkar jag passa bort den. Satan, jag råkar komma åt knappen. Nu då. Nej, vi får inte bort pucken. Nu då. Nej. Och då blåser domaren av matchen alldeles strax. Kommer ett skott där, men Antuna vinner den här matchen på bortaplan. Det är väldigt dåligt. Oj. Det är sjukt. Vi skjuter 29 skott och gör noll mål. De skjuter 16 och gör två mål. Nej, det var ingen bra match det där. Alltså, jag är inte nöjd med resultatet. Verkligen inte.
Nu har inte vi så mycket att spela för, men ändå, jag är inte nöjd alltså. Ska ni veta. Vi simulerar den här. Vi simulerar den här vad som än händer liksom. Vi kommer inte hoppa in i spelen här. 3-2 till Tingsryd. 4-2 och så simulerar vi sista och då står det 6-3. Vad har hänt med Mattsson? Redigera kedjor. Jag vill inte ha Lundin i mål längre. Målvakter. Vart har Mattsson tagit vägen? En skada. Strukna. Vad gör jag nu? Nu håller jag på att trycka på allting här. Varför är Mattsson struken? Alternativ. Strykspelare. Ja. Ersätt. Vadå? Varför kan jag inte använda Claesson? Jag kan använda. Jag vet inte, alltså jag kan, jag fattar inte. Ah, ja, vi simulerar mot Simmetälje. Södertälje. När vi tågar på här. Simulerar första. Det står 1-1, det är mål av Anton Holm och Heinerö som är gammal AIK-spelare. Simulerar andra, det står 3-1. Och så simulerar vi tredje och vi vinner med 5-1. Välbehövlig vinst efter de där två förlustmatcherna. Så är det. Kom igen nu då. Vi ligger på 90 poäng. Vi är slutspelsklara. Inte så konstigt. Tycker jag. Så är det. AIK Timrå 1-1. Vi simulerar andra perioden. Står 1-1 fortfarande. Vi simulerar tredje. Och det slutade 1-1 där. Och så nu är det straffar. Och Timrå drar den längsta stråten på straffarna. Oskarshamn blir sista matchen för idag. Den kommer vi även hoppa in och spela. Så är det. Så vi simulerar första. Det står 2-1 i Oskarshamn. Vi simulerar andra. Det står 2-2 och då hoppar vi in i sista och även tredje perioden. Vi måste vinna den här. Eller ja, vi måste inte. Vi är slutspelsklara som sagt. Men jag vill ju komma etta i ligan också. Så är det. Så nu är det bara att fortsätta kämpa på liksom. Ja, det finns inte mycket att säga förutom att vinna matchen. Ljung då, kan han vinna teckningen? Jajamän, det kan han. Och då drar Skinnars direkt. Skinnars kommer med skott och då är det mål! Rätt upp i krysset där av Skinnars. Så ja, äntligen släpper det. Så, vad skönt. Emot Oskarshamn. Skinnars trycker upp sitt 8:e mål för säsongen. Norstebo. Skinnars igen. Skinnars håller i. Försöker trycka upp den. Kjellgren tar. Kjellgren. Det är han som spelar AIK nu ju. Han spelade ju Oskarshamn innan. Han har ju AIK-skydden på det. Så han kan ju bara komma nu liksom. Nilsson. Och blir nedtacklad. Men lyckas hålla pucken kvar. Nej. Nej, nej, nej. Bra där. Vi får inte. Åh, oh, vilken tackling. Oj, oj, oj. Vad är det som händer? Okej, det blir offside under situationen alltså. Okej, spännande. Så är det. Och så vinner vi den där. Nej. Fast vi tar pokechecken sen. Och det är också Johansson som kommer helt fri. Vem är det som står? Ram tror jag är det som står. Nej, det är Mattsson tillbaks i målet. Okej. Mattsson är tillbaks. Kul. Vi hade en tie-game until just moments ago. It's a one-goal contest. Åh, oh shit. Vi håller i pucken. Upp till Markatoni. Markatoni skjuter. Och vi missar pucken. Norstebo får jobba på den där. Norstebo med proppen där. Norstebo vinner den där. Norstebo lägger bara in på mål. Kjellgren tar den där.
Och det är ingen mål. Källgren spelar Oskarsson, alltså okej. Okay. Eller jag visste att han gjorde det innan. Ah, shit. Nej, det gick inte bra där. B. Karlsson, Pispanen. Elevent. Och trycker till honom. Fernholm plockar upp. Fernholm åker runt mål. Fernholm åker fram och tillbaka framför mål. Är det en icing puck på den här? Nej, för Fredén är först på den. Fredén. Kommer in. Backhand då. Nej. Han blir proppad. Vi proppar deras spelare. Nu får Hjelm jobba. Bra Hjelm. Bra Edström. Håller i. Fernholm. Till Edström igen då. Edström skjuter. Källgren tar den där. Källgren släpper. Shit alltså. Åh, bra pokecheck. Hjelm lyckas plocka upp den där. Släpper den här till Fernholm. På väldigt dålig passning. Och den där passningen får man inte göra, för den är farlig. Brickell då. Testa skott och då är det rätt upp i krysset. Där ja, har vi målet. Snyggt mål av Brickell där. Och då likt han är det första målet. Hans 16:e mål för säsongen. Och då leder vi med 4-2 helt plötsligt. Vinner den här tekningen. Skinnars. Håller i. Axbom då. Nej. Jo då, Axbom har kvar pucken. Axbom skjuter returen från Ljung då. Tyvärr ingen mål, men Ranta åker på en riktig propp där. Och likaså Markkanen tänkte jag säga. Men så ettan inte, och då kommer han runt. Och Mattsson fångar den där bra. Skönt igen. 8 minuter kvar, den här videon börjar bli väldigt lång. Jag tror den är upp mot 22 minuter, 20 minuter, 25 kanske. För här ska klockan på 22, jag vet inte riktigt när jag börjar spela in den här. Men det var väl då någon, eller ja, det var väl för typ 20 minuter sedan. Glömde kolla innan. Men det känns som typ 20 minuter sedan ungefär, så det är nice. Ljung. Vilket skott. Den studsar över nätet, eller den går i nätet. Den studsar inte över nätet, så högt tror jag inte. Studsar. Movember. Är igång. Holm. Nilsson. Holm. Nilsson. Holm. Nilsson. Nej. Inte riktigt. Trycker dit han. Där har vi han. Ljung. Skjuter mot första stolpen. Hedberg plockar upp den där. Antor puckcheckar ut den där. Åh, vilken propp han åker på. Oskarshamnsspelaren. Nilsson. Axbom skjuter. Tyvärr en back som ställer sig i vägen. Bra där. Ljung då. Ljung, Källgren plockar. 3-10 kvar av matchen. Spännande. Kom igen nu då, Markkanen. Och bam. Brickell plockar upp den där. Brickell plockar upp och lägger den i ribban. Lägger den i ribban, gör han. Kommer styrning från Brickell där också framför mål. Morin åker på en propp. Nu proppar vi varenda spelare här. Och det är en lugnt, det är lugnt, det är lugnt. Släpper den där till Markkanen. Hjelm. Jakobs. Jakobs kommer in, skjuter över. Brickell blir av med pucken. Eller ja, han var väl knappt på den, men han blir av med den. Bra där och stannar precis på linjen. Brickell kommer in. Försöker lägga passning där. Markkanen med backhanden. Källgren har koll på den där. Markkanen med bra tackling. Markkanen kommer in framför mål. Backhand, nej. En gång till då. Backhand. Släpper den till backen. Hjelm. Till Fernon som har ett bra skott. Och det kommer styrning från Markkanen där framför mål, tror jag. Vet inte om han var på den, men det kunde ha gjort. Fjärde kedjan inne med Bratt, Sander och Marklund. Ingen dålig fjärde kedja. Vi vinner inte den där teckningen. Bratt plockar upp den där. Bratt trycker upp den där i krysset. Och alla våra tre mål som vi har gjort när vi var inne har varit uppe i det högra krysset. Så det verkar som han är lite sämre uppe i krysset där. Bratt med 12 mål. Den här gången utan assist också. Sandberg vinner den här teckningen. Marklund kommer förbi. Marklund kommer förbi. Skjuter mot krysset. Missar krysset. Bratt då. Jesper Bratt. Håller i. Bratt igen. Bratt kommer in. Bratt kommer ut. Bratt skjuter. 12 sekunder kvar. Så länge vi har pucken i offensiv zon så är det lugnt.
Marklund. Norsterbo skjuter mot krysset där också, men den där gången plockar han pucken. Källgren, och då blåser domarna av och vi är vinnare. Så ja, riktigt skönt. Tre stjärnor för det är Nilsson och Mattsson som gjorde en bra match. Vi vinner den matchen med 5-2. Skönt. Riktigt skönt faktiskt. Nej, det finns inte så mycket att säga. Jag tycker vi lirar bra liksom. Ingen fel på det här. Blir det fin hockey liksom. Nästa gång så är det 6 matcher kvar bara. Vi simulerar fram till Västerviks matchen och vi är säkra för slutspel. Karlskoga också. Så vi får se vilka som går med till slutspel. Vi får se. Just nu ser det ut som Modo, Vita Hästen och Leksand, va. För det, jag ser att det är streck där. Så jag tror det är, jag vet inte vilka som går till slutspel faktiskt. Hur många det är. Men Ljung har tagit över poängligan där i alla fall. Jag vet inte hur många det är. Kan det vara 8 stycken kanske som går till slutspel? Eller 10? 8, 10? Jag vet inte. Men jag får tacka för att ni har tittat på den här videon i alla fall. Ni får inte glömma tumme upp och prenumerera så kommer vi se en ny video som kommer imorgon. Så var det jättebra med så länge. Hej då!